Ja, oh, här är ni, ja. Mm. Ni vet att det är jag som betalat för att ni ska få vara här, va? Ja, så då kan ni ju se till att passa in med. Det är inte allt runt omkring som ska anpassas efter er. Nej, och det här är det din son, eller? Ja, då ser man ju dig som en mindre version av dig ju, med samma svarta skinn. Ja, vet ni vad ni kan dra åt helvete bägge två? Hets mot soffgrupp är idag ett problem som bör tas på största allvar. Känner du någon drabbad? Ring stödlinjen.